Vi ska vi lösa ekvationen. Vi har 4 där med parentesen x plus 1 är lika med 9 i A. Vi kan börja med den. Vi ska bara ta bort den här. Vi behöver inte. Jag menar den här. Vi behöver inte den just nu. Så, då har vi 4 där med x där med 1 är lika med 9. Då har vi. Därför är det plus före, så jag brydde mig inte lika mycket om parentesen. Så har vi x där med 5 är lika med 9. Vi subtraherar båda led med 5 då. Så har vi x är lika med 4. Gör vi en prövning, så vi har 4 där med 1 är lika med 9. Så har vi 4 där med 5 är lika med 9. Då är den här rätt. Vi tar nästa. Vi har 11 här. Men vi har negativ före. Så vi har negativ 3. Sen vi har negativ. Multiplicerar med negativ 2. Vi ska multiplicera in där. 2x menar det. Så har vi 11. Så tar vi 3. Och därmed 2x. Är lika med 10. Vad blir det den här då? Har vi 8. Och därmed 2x är lika med 10. Så tar jag med 8 där. Båda led. Kom ihåg det. Det är båda led. Är lika med 2. Vi därmed 2. Vi därmed 2. Så har vi x är lika med 1. Vi gör en prövning. Vi har 11. Så tar jag med 3. Så tar jag med 2. Multiplicera med 1 i parentes. Är lika med 10. Så har vi 11. Så tar jag med 3. Subtraherar med 2 i parentes är lika med 10. Så 11 subtraherar med 1 är lika med 10. De är lika. Så den här är rätt. Där är nästa C. Vi har ju en negativ före igen. Så vi ska multiplicera in där. Så har vi 8x. Subtraherar med 3x. Och sen vi har subtraherar med 10. Därför är det negativ fortfarande. Är lika med 15. Alltså negativ och positiv är negativ, negativ och positiv är negativ. Nu har vi 5x, subtraherar med 10 är lika med 15. Där vi båda led med 10. Så har vi 5x är lika med 25. Dividerar vi båda led med 5. Så har vi x är lika med 5. Ja, som sagt, varför i C? Just precis i C så ringer jag in den. Vi ska se om vi har gjort rätt också. Så 8 multiplicerar med 5, så tar jag med parentesen 3 multiplicerar med 5, och därmed 10. Och sen är det lika med 15. Så har vi 40, så tar jag med 15, och därmed 10. Är det lika med 15 då? Så har vi 40, så tar jag med 25. Den är lika med 15. Det är okej. Okay. D. Så vi har 3 här. Vi multiplicerar in. Så har vi 3 multiplicerar 2 z. Är lika med. Inte lika med. Och där är med. 3 multiplicerar med 5. Är lika med. 4 multiplicerar vi in. Så 4 multiplicerar med 5. Så tar vi med 4. Nej. Addera med 4 multiplicera med negativ z. Så vi har 6z, addera med 15 är lika med 20. Subtraher med, eller vi gör steg för steg. Addera med negativ 4z. Därför att 4 multiplicera med negativ z är negativ 4z. Så vi har 6z, addera med 15 är lika med 20 subtraherar med 4z. Därför att det är positiv och negativ intill varandra. Då så. Om vi adderar båda led med 4z. Och sen subtraherar vi båda led med 15. Det här är 0. Och det här är 0. Så vi har 10z. Är lika med. Vi har bara 5 kvar där. Så har vi 10. Dividerar med 10. Så har vi x är lika med 0,5 eller en halv om ni vill använda
är bråktal. Men jag använder bara bråktal när det är inte exakt. Men den här är exakt, så jag, det är okej. Okay. Så 3 multiplicerar med, i parentes, då 2 multiplicerar med 0,5. Addera med 5. Och sen är lika med, är det lika med 4 multiplicerar med 5, så det är 0,5. Då har vi 3 multiplicerar med, det är ju 1, addera med 5 i parentes, lika med, är det lika med 4 multiplicerar med 4,5. Så har vi 3 multiplicerar med 6, är det lika med 4. 4,5 gånger 2 är 9, det måste vara här 18. Så 18 är lika med 18. Så den här är också rätt.